Denna plats är berömd för sin tystnad. Och visst är det trevligt med en sommarkväll här. Och varför inte en solig sommardag här? Här är du omgiven av, sedan över 30 år, byggnadsminnesförklarade byggnader inom ett område av riksintresse och som ligger i ett ännu större naturvårdsområde. Gustavsberg, eller borde vi kanske kalla det för Årboll, som det ännu hette vid slutet av medeltiden. Surbrunn är trevligt. Och ännu trevligare är det då med 2 sura brunnar. För 2 källor med mineralhaltigt vatten finns det här. Och jag har provsmakat den ena. Men om sanningen ska fram så har jag inte badat här. Även om det är en gammal badort. Men jag badar som jag gjorde då endast på läkarordination här. Och i frånvaro av sådan så har det heller här inte blivit något bad för mig. Backetofta skulle man också kunna kalla området. Så hette det innan Olof Bagge köpte gården 1692 och då döpte om den till Baggetofta. Och snart köptes den av Börje Nilsson Bagge, som även han snart sålde den vidare till skeppsredaren och rådmannen Johan Holst. Nu blev området populärt för utflykter och hälsokällan blev snart populär. Brunnsdrickande började som företeelse i Sverige redan på 1600-talet. Men den stora utvecklingen för Baggetofta kom efter 1766. Detta år köpte den rike men tidigt faderslöse Anders Knape Hansson gården. Han var till yrket grosshandlare men hade tjänat sina pengar på sjön. Snart började det både salta sill här och byggas fartyg här. Och det kom faktiskt att finnas ett varv för fartygsbyggnation här ända fram till 1870-talet. Detta hus, senare kallat Ettan, är byggt i slutet av 1700-talet och var från början kontor för skeppsvarvet som låg här. Senare under 1800-talet kom det att bli boende för badgäster. Då fick huset en veranda som det säkert inte bara druckit vatten på. Och här i Bersåna intill har det säkert gått glatt till vackra sommarkvällar som denna. För sällskapsliv förde ju brunnsdrickandet och badandet med sig. Och då även skvaller. Och sällskapsliv och skvaller hänger ju djupt ihop med varandra. Det har säkert förekommit mycket skvaller här på torget. Här i närheten av byggnaderna Ettan, Tvåan och Bikupan. De rikare besökarna föredrog nog ändå inte att ta in på Ettan, Tvåan eller Bikupan, utan de föredrog nog att bo i den finare byggnaden, slottet från 1830. Detta är en byggnad med lägenheter med flera rum i och med vackra kinesiska rispapperstapeter. Vad mer kan en badgäst önska sig? Mest känd är Anders Knape för att tillsammans med hustrun Katarina Hegart 1772 har inrättat en stiftelse som inom några år skulle driva ett barnhus, en internatskola för behövande pojkar, och med tillstånd från kung Gustav III kunde namnet bli Gustavsbergs barnhusinrättning. Och tiden som Baggetofta var nu över för området och tiden som Gustavsberg inleddes istället. 30 pojkar mellan 6 och 16 år bodde och gick i skolan här. Anders Knape blev den första direktören för barnhusinrättningen. Och här står han sedan 1876 staty. Statyn restes 100 år efter att barnhusinrättningen öppnades. Undervisningen var präglad av naturvetenskap och upplysning, men samtidigt präglades den starkt av kristendomsundervisning med präster som lärare. Det var böner, det var gudstjänster, det var bibelläsning, men det var också trädgårdsarbete och slöjdande. Men det hände ju också att det blev en del lekar, utflykter och bad förstås.
Först skedde undervisningen i 1770-talsbyggnaden som är känd under namnet Herrgården. Men sedan kom en ny skolbyggnad i trä att byggas 1854. Men denna byggnad blev inte mer än 40 år gammal innan den brann ner 1894 och ersattes 1897 av denna mycket vackra skolbyggnad, skapad i sten av Eugen Thorburn. År 1924 upphörde skolverksamheten här. Men mellan 1949 och 1976 bedrevs det internatverksamhet för elever vid Uddevalla gymnasieskola här. Elever som kom från mer avlägsna delar av Bohuslän och behövde bo på internat för att kunna läsa vid gymnasiet i Uddevalla. Detta är en fantastisk arkivbyggnad. Dels för dess utsida, men främst för dess insida. Denna byggnad i rött och gult tegel uppfördes 1882 som arkiv för barnhuset och för badorten. Och tänk vilken tur att alla dokumenten som idag finns i huset inte förvarades i skolhuset när detta brann ner 1894. Då hade alla dessa dokument varit förstörda idag. Arkivhuset utrustades av brandsäkerhetsskäl varken med värme eller belysning, men väl med plats för 55 hyllmeter arkivmaterial. Arkivmaterial som utgörs bland annat av på barnhusinrättningen boende pojkars prästintyg och brunnsjournaler över brunnsortens besökare, hög som låg, rik som fattig. Snart skulle det badas allt mer på Gustavsberg. Bad parallellt med fortsatt brunnsdrickande. Havsbad och brunnsdrickning i kombination är i Sverige unikt. Särskilt populär blev orten sedan kronprinsen Gustav IV Adolfs son, kurerades här under början av 1800-talet. Och senare under 1800-talet kunde man möta Fredrika Bremer, Lars Johan Hierta och Esaias Tegnér här. Kung Oscar II har faktiskt också varit här vid några tillfällen. Han var inte så många tror sommartid fastvuxen på Marstrand. Även om Edvard Brambecks staty över kungen ju faktiskt är fastvuxen på Marstrand sedan 1897. Oscar II besökte Gustavsberg bland annat år 1895 samtidigt som han invigde Lelångenbanan mellan Uddevalla och Bengtsfors. År 1814 kom badhusen här till. Ett finare för de rika och ett mindre och enklare där även fattiga fick ta sig ett gratis bad. Det stora gula varmbadhuset är ritat av Carl Christopher Jörvel. Det är sedan tillbyggt på 1870-talet och då kom bland annat pannrummet med skorstenen till. Här har det badats mycket tång genom åren, men 1984 var det definitivt färdigbadat, för då byggdes badhuset om till vandrarhem, som det fortfarande fungerar som. Det röda badhuset kallades Sjöstugan eller Fattigbadhuset och var badhus till 1870-talets början, då det byggdes om till bostäder. Välgörenhet var en stor del av kurortslivet här, men de fattiga fick vissa sig på nåder och inte störa de rika. Här bodde det kanske fattiga och tysta badgäster med mössan i handen. De flesta badgästerna bodde dock inte i Gustavsberg utan inne i Uddevalla och reste varje morgon och kväll mellan de bägge orterna. Först restes det på landsväg, men senare började gå ångbåtar mellan de bägge samhällena. Det måste ha varit en häftig syn att se ångbåtarna komma och lägga till vid de bägge ångbåtsbryggorna här. På den tid då det ännu fanns flytbassänger som låg här ute. En för herrar och en för damer. Det skulle ju inte vara något syndens gemensamhetsbad här, som man hade i Mölle. Badrestaurangen är ändå hjärtat i badorten och brunnsorten. Och källan finns faktiskt under denna byggnad. Det började som ett simpelt brunnshus här och slutade med denna pampiga restaurangbyggnad från 1891. Men redan 1885
stod musikpaviljongen här intill klar. För brunn ska ju drickas till musik och även till gymnastik. Man ska göra rörelser så att vattnet sprids i kroppen. Det är viktigt. Det går förresten ännu att dricka brunn här. Undertecknare har själv smakat på vattnet. Det finns en tappkran i den mittersta av paviljongerna här. I den högra däremot, där spelades det förr biljard. Men där är det färdigspelat. Men i paviljongen i mitten är det dock inte färdigspolat. Det går ännu att dricka vatten från surbrunn här. Efter att du har druckit brunn är det trevligt att gå runt en promenad i parken, även om det inte är så mycket musik i denna dag som det en gång var. Denna park anlades på 1800-talet och fick sitt utseende med sina grusgångar på 1860-talet. Kanske kan vissa av dagens träd här vara så gamla så att det är från denna tid. Området blev i alla fall tidigt känt för att vara skogsrikt, till skillnad mot övriga Bohuslän vid denna tid. Här växte det både barrskog och lövskog och inte minst rejäla ekar. Tänk bara vilken mäktig allé som leder oss på vägen här till Gustavsberg ännu idag. Vi kanske skulle se om det pågår någon trevlig bal i Societetshuset. Denna pampiga byggnad i klassisk stram stil från 1837 med en veranda från 1888. Det var samma år som Tyskland upplevde 3 kejsare, 3 kejsaråret. Wilhelm den förste dog detta år, och mellan honom och Wilhelm den andre kom ju Fredrik den tredje, som dock bara var kejsare 99 dagar innan han dog och hans son Wilhelm den andre fick ta över. Det var visst ingen bal här ikväll. Det var ju synd. Men vi ska istället njuta av havet och den vackra arkitekturen och lyssna på den berömda tystnaden här och lyssna efter historiens många små viskningar som dröjer sig kvar här i parken bland alla de vackra gamla husen. Tänk vad många villor det finns här i området. Villor som lyssnar till namn som Carolina, Klippan, Fjällstugan och allt vad nu villorna heter. Och Villa Sjöstjärnan, Villa Dahlgren, Villa Volde, Villa Lillhyttan, Villa Drakenborg och Villa Majsol. Det ligger så vackert här längs strandpromenaden till Lindesnäs. En strandpromenad som kom till redan under badortstiden. Den första privatbostaden var dock Grevegården, som stod klar här redan 1827. Det är en pampig byggnad och framför denna finns det en bollbana som märkligt nog började som en tennisbana. Att gå från en boll till flera klot är spännande. Men att vara badgäst här innan aktiviteter som till exempel tennisen kom var kanske en aning enahanda. Dagarna var ju väldigt inrutade här, med brunnstigning på bestämda tider och måltider på bestämda tider. Idag är det inte mycket bad i dessa badhus, då det har blivit till vandrarhem. Även om ett av de gamla badrummen i det stora badhuset lär finnas kvar som museum. Den sista läkaren lämnade badorten 1932 och 1938 var tiden som brunnsort över. Snäckan ligger i alla fall fint här vid vattnet. Jag undrar vilken typ av snäcka det är. Huset var i alla fall en bod från början, som på 1830-talet ställdes upp här. Då fanns det ingen kaj här, utan vattnet gick ända fram till huset. Kajen kom till här i slutet av 1800-talet. Boden skulle utgöra boende för badgäster, men sedan har boden blivit till dagens snäcka. En vacker plats med sina så vackra bersåer. Det är en vacker veranda att sitta på och njuta av havet här. Och med lite inlevelse kan man nästan se 1800-talets badgäster framför sig och höra ljudet av baderskornas visselpipor, som var ett tecken till pojkarna på vinden,
som skulle hälla det varma vattnet från sina hinkar i rörsystemet som ledde till duscharna. Skolhuset är ett vackert monument, och ibland när solen ligger på så vilar ännu Anders Knapes skugga över byggnaden. Det är en festlig kväll här. Kanske skulle vara trevligt med lite grillning. Det är tur att denna miljö sedan 35 år är skyddad som byggnadsminne. Och stiftelsen vårdar så ömt Gustavsberg. Och vill du uppleva lite av den gamla brunnsortens och havsbadortens charm, så besök Gustavsbergsdagarna, då de gamla verksamheterna åter lever upp för en liten stund. Mycket har jag tagit upp i detta program, men många hemligheter finns ännu kvar att se och upptäcka vid ditt besök i Gustavsberg, där du ju faktiskt ännu ibland kan dricka brunn. Och när du vill kan du ju bada, men det blir ett kallbad förstås. Det är mycket här som är skyddat, som denna ek till exempel. En ek som nyligen utsågs till naturminne, då den kan vara så gammal som 200 år äldre än Uddevalla. Och Uddevalla har ju fyllt 500 år, så eken kan alltså vara uppemot 700 år gammal. Om bara eken hade kunnat berätta om allt den en gång har sett, hört och upplevt. Och tänk vad denna ek som står här så fint kommer att få uppleva i framtiden. Denna ek har ju stått här så länge, och den har sett allt från brunnsdrickning till barbecue.